Vad är ett mer säkert tecken på att vi byter årstid än att sommarplågorna börjar spelas på radion? Och så här sa vår popprofessor Jan Gradvall om dagens musikgäst för några veckor sedan. The Foo. Ja, Foo Conspiracy som de heter riktigt. Men det är intressant att de har ju varit Sveriges största pojkband nu i 3 år. Men har inte haft den låten som har tagit dem vidare med potentialen. Men nu har de det. Trevliga grabbar. Hey! Bad guy då. Bad guy. Alltså det är ganska stort. Jan Gradvall är ju nästor. Han vet ju vad han pratar om och han är oerhört respekterad av hela musikvärlden, måste man säga. Vi har respekt för han. Grattis! Tack så mycket. Ja, det är sjukt. Ja, fina ord. Ja, det är verkligen sjukt. Men så håller ni med om det här som Jan Gradvall säger? Att ni har varit Sveriges största pojkband men har liksom inte haft den superhitten än? Absolut. Vi har länge fokuserat egentligen bara på events och inte musiken. Så vi har faktiskt tagit oss tid nu och bara egentligen bott i studion. Så det är kul, det börjar hända nu. Vad har ni fått för reaktioner då? Hur går den här utomlands till exempel? Det är skitbra. Alltså, speciellt på Spotify, alltså alla listor. Vi har kommit in på massa sjuka listor som vi aldrig varit på förut. Sjuka listor? Vad är det? Berätta! Girls Night! Nej, men, så här, listor som är tyska. Alltså, Tyskland är ju en bra marknad. De är ju så många i det landet. Det är fantastiskt. Om ni lyckas där så är ni hemma. Precis. Faktiskt. Nej, men så det är jättekul. Det är, så här, det är ändå musiken det handlar om. Så vi har insett det. Och vi ska ju såklart ha kvar eventen liksom, men bra musik också. Så liksom så kommer alla gilla det förhoppningsvis. Men vad händer nu? Vad händer i sommar? Kommer ni att turnera? Alltså hur ser det ut? Vi kommer att springa runt i en liten bil och uppträda lite här och var. Nej men vi kommer att möta upp våra fans överallt, försöka så mycket som möjligt eftersom att vi har varit instängda hur länge som helst nu. Men kommer ni att turnera i Sverige framförallt? Ja, Sverige och Skandinavien. Förhoppningsvis lite faktiskt i Latinamerika. Yay, vad roligt! Det tycker jag är kul. Vad för er dit? Vilken låt är det som de har hittat? Dioma. Jag försöker lära dem lite spanska här så att vi kan liksom så här flyga över till Latinamerika. Eftersom att det är en stor marknad där. Det är jättemycket folk, massa miljoner liksom. I como te va? Ja, perfekto. Hur går det med spanskan för er? Men till och med ABBA gjorde en platta på spanska. Ja, nej men det kommer väl också för oss. Ja, alltså, tittar bara. Nej men vi har coach och ibland så tycker jag att det låter bra. Så att, vi har faktiskt spelat in hela versionen på spanska. Ni har det? Som inte är släppt än, så får se. Har ni gjort det då? Ja. Det är jätteroligt. Kan ni sjunga lite? Oj. Om du tar liksom... Vad sjunger vi? Nu pratar vi om My Girl. My girl, det är den som vi har gjort i spanska, den spanska versionen. Amor, du var så sorprender. Show you. Yeah. Visan yo te lo man. Nej, jag vet inte. Ja, men det är bra ju. Du är så här halvnöjd med din kompis i Banja. Ja, nu presterade jag faktiskt. Jag tycker att det var jättebra. Framförallt tycker jag det är otroligt häftigt när man säger så här, men kan du inte sjunga lite? Och så gör människor det. Mm. Alltså, det är ändå ert yrke, men ni kan liksom... Men hellre på engelska då, om jag ska sjunga sådär. Men du bjuder på det tycker jag är fint. Tack. Det tackar jag så mycket för. Men karriär och sen så några av er tar studenten. Yes. Är det ni två som gör det? Hur har man kunnat kombinera det här? Det har inte varit lätt. Det har inte varit lätt. Men vi har kämpat oss igenom. Verkligen, så tillsammans har vi... Två grejer kvar i princip. Sen är det done. Nu väntar champagnefrukost och sen så sänder du ut. Och studentmässa, gud vad roligt. Grattis, det är så skönt att ta studenten. Ja, sen vi börjar längtar. Livet. Vi längtar. Som fan. Vi får höra er låt om en liten stund. Ja, det ska bli så roligt. Missa inte den, det kommer bli en riktig hit. Och